Por nadie. Wow. Vad händer här? Vad händer här? Vad händer här nu? Vart? Vänta, vad händer här? Var är vi någonstans? Var är vi? Vi är... Var är vi någonstans? Vi är... jag vet inte vad det är. Men här är... Här är vi är inte kvar här. Det har inte hänt någonting. Vi är kvar i tunnelbanan. Ja, så gick det till.